Jag har en god förklaring. Den är minimalistisk, minimalisme. Och stod i en bok. Minimalistisk kunst och design är kännetecknet med en reducering av form och verkemidler ner till det mest fundamentala formatet och innehållsmässiga utgångspunkt. Karakteristisk för stilen är bruk av geometriska former, repetition och i kunsten och i bildkunst industriellt framställda material. Ja. Och det är att säga allt med väldigt små idéer. Och det startar också hela den satsen är bara små. Det är det som skapas, och det som förväntar mig, den blir skuffad. Det är liksom minimalistiskt sagt. Vi hör bara på ett par idéer från den. Och som komponisten sa, tänk på pumpel och pilt när du hör den. Jag ser det folk här som upplever pumpel och pilt på 60-70-talet. Svartkvitt, brusbane-tv, sant? Och vi hade den där. Så det är bra. Vi ska ta några små exempel. Du hör strykarna tyst, och det är allt på med. Jag kan inte säga skottare än det, sant? Det är liksom, pop, det där är klart. Och så kan det i blåsarna, samma starten. Och så är det en enorm avslutning.
via tollene. Og når vi kommer fram til bokstav E, så har vi akkorden. Har vi tonene her, bare hør på stykkerne først, så skal vi sette sånne på. E. Og så neste. Her er det sånn, og så med neste. Hvis vi har fått det, kan vi spille en lang tone på fune. Lur eller vold? Ja, lur! Og så kommer neste takt. Neste takt blir... Hvilken tone har du det? Hvilken? Nei, det var en ny tone. Og det var septimen. Og det er dominant. Sant? Spiller en... Og så, den venter vi på. Hva er tonika da? Men den kommer aldri. Og det er slutten av andre satsen. Så egentlig fortsetter tre satsen der. Men det er noe. Så det, tenk på det. Vi skal spille alle sammen. Takk for bøkstaden.